Registrut är kärnan och sedelpressen i vår verksamhet. Vi registrerar och administrerar kundernas domännamn och det gör vi via våra 140 återförsäljare. Och sen så finns det också en stor teknisk verksamhet på Registrut därför att de allra flesta kunder vill att deras domän ska användas ute på internet för webb och mejl. Och då måste det här domännamnet också publiceras i namnsystemet, det som kallas DNS. Och för oss då så har det varit väldigt viktigt därför att kunden ska kunna lita på att en SE-domän fungerar ute på internet. Att bygga upp våra tekniska system och göra en väldigt bra då design. Det tror jag att det viktigaste för att kunna hålla hög tillgänglighet och vår ambition är ju 100% tillgänglighet. Och det grundar sig bra design från början och där kan vi utnyttja det faktum att vi kan duplicera informationen. Vi har faktiskt så mycket som 150 namnservrar ute på internet. Och vi har namnservrar i alla världsdelar. Det gör också att det blir bra svarstider när man gör en slagning på ett SE-namn. Vilket vi också tycker är viktigt, men framförallt så ger ju oss det en redundans och en robusthet. Sen handlar det också väldigt mycket om att personal ska ha bra rutiner, bra kompetens och också få öva i svåra situationer. Mm. För om det inträffar måste vi ödmjuka också säga att 100% tillgänglighet är svårt också när det gäller, vi har en mänsklig faktor, men det gäller också när det värsta inträffar att vi vet vad vi ska göra så att vi minimerar skadorna. Vi jobbar väldigt mycket mot våra återförsäljare eftersom det här är nytt i affärsmodellen och de är väldigt viktiga för oss. Det är också kundorienterat att se till att våra återförsäljare, vi ger dem rätt service och det stöd de behöver för att kunna utföra ett utmärkt arbete mot slutkunden. Och här jobbar vi då väldigt nära genom att vi har olika aktiviteter för våra återförsäljare och uppföljningar. Vi har också sån tur att de är väl organiserade via en organisation som heter registrage.se. Där merparten av våra återförsäljare är medlemmar och vi har en tät dialog med föreningen då. Och lyssnar väldigt mycket och förändrar väldigt mycket i vår verksamhet om det är bra förslag till förbättring. Sen så mäter vi. Alltså vi mäter också både vad slutkunderna anser och vad våra återförsäljare anser om oss. Utförliga mätningar. Och här visar det ju då på sedan vi startade de här mätningarna för 5 år sedan att vi har ju nöjdare kunder än någonsin. Och det är ett bevis på att vi jobbar med rätt sak. Viktigast i vår verksamhet är definitivt att de tekniska systemen fungerar. Därför att det här med internet är ju så otroligt teknikberoende. Och det är allt ifrån det att våra kunder beställer och betalar sin domän. De ska veta att den blir registrerad. Och sen om de direkt därefter önskar att den ska publiceras på internet för att den ska användas för webb och mejl. Så där börjar det med att de tekniska systemen måste fungera och informationen i dem måste vara korrekt. Så att det är nog det absolut viktigaste och vi lägger väldigt mycket tid på att se till att våra tekniska system har kvalitet. För att om de fungerar som de ska, då har vi också tid över för annat och jobba med kvalitetsförbättringar då. Utav annat slag, men det är nyckeln, det är de tekniska systemen. Det är viktigt att vi jobbar effektivt och då ser till att vi har en låg kostnad egentligen per domännamn för det arbete vi utför och för den teknik vi är ägare till. Därför att överskottet gagnar ju svenska delen av internet enligt urkunden och det är vi som skapar det och det känns väldigt bra när man vet att en vinst går till ett sånt mycket, ett ändamål som personalen brinner för.